Samman kan hjälpa dig att få dina referenser korrekt formaterade. Jag ska visa dig hur. Säg att du vill ha referensen till den här artikeln, Looking for Theory in Preschool Education. Då trycker du på plusset till höger om artikelns titel. Då sparas posten här nere. Om du klickar på sparade poster så får du upp en formaterad referens. Och i det här läget så kan du formatera referensen ute till vänster efter det referenssystem som just du föredrar. Till exempel APA. När du är nöjd med formateringen så är det bara att kopiera referensen och sedan klistra in den i litteraturlistan i ditt arbete eller uppsats. Det var väl praktiskt?